Tisdag förmiddag. Christer och hans flickvän Anki och jag ska upp till Bollnäs. Där hade Christers morfar varit skomakare för länge sedan. Nu måste gravbreven sättas om. Och så vill Christer bygga upp den gamla skomakarbostaden på familjens tomt. Det här är min berättelse om Christer Pettersson. En av Sveriges mest kända personer. Tja, tja. Post har du fått, sa du. Krille! Christer! Tjena dig! Lekfull var han inte på det sättet som många av de andra. Jo, men Christer, från den 1 december 1987 till... Christer Pettersson befann sig i hörnet av Tunnelgatan och Sveavägen klockan 23.21. Och beröva vad vi kommer. Jag har suttit rätt så länge. Och aldrig känner jag Christer Pettersson. Varenda människa. Var är du, jävla buskatt? God morgon, god morgon. Hej allihopa, allihopa. Jävla katt. Det är klart, det är ganska lätt att bädda, det måste man ju säga då. Men det är ju ingenstans att bjuda in. Det är ju inget ställe att bjuda in någonting. Någon vacker tjej eller någonting. Och egentligen, halv på skämt, halv på allvar, så brukar jag fråga mig, vad har man egentligen för glädje av en katt? Man får ta hand om skit och piss, och man får köpa mat. Sen vet jag inte. Det ska vara det att man ligger och småpratar under några nattimmar då. Nej, det är naturligtvis skämt, men det är ett sällskap. Så. Ska väl det klara sig till imorgon. Och påklädda är vi ju. Och delvis, ja. Delvis rena kläder har vi ju. Så ska man ge sig härifrån, då är det bara att ta den här kassen och gå. Enkelt. Det behövs inga storstädningar här. Christer är bostadslös sedan i maj 97. Men han bor kvar på Malmvägen i Sollentuna på Tor-Arne Larsens balkong och han har sitt pick och pack i ett förråd. Gammal röcklig källare. Och vad har man egentligen samlat på sig här i världen? Ja, det ser inte mycket ut. Vad är det här? Två tomma bord, matta, något annat bord där, några kartonger, en matta där. Några väskor med kläder. Ja, det är i stort sett allt. Men ändå är jag tacksam att jag har fått placera det här. Det är jävligt schysst. Vad ska man göra med människor som Christer som har svårt att anpassa sig efter fängelsevistelsen, tycker du? Det vet jag inte vad man ska göra med honom. Han får bo här helt, han får lägenhet. Det kan jag säga med en gång. Kommer han att få någon egen lägenhet? Jag tvivlar styggeligen. Varför kommer han inte att kunna få någon lägenhet? Ja, han har ju betalat hyran på 20 B för flera månader. Och när han är skuldig över 35 000 i hyra, då är det svårt att få lägenhet, kan jag säga med en gång. Låt oss säga att jag hade rätt gott om pengar. Låt oss säga att jag fick tag i en lägenhet och skulle hyra i andra hand. Och låt oss säga att jag betalade ända upp till 2 år i förskott. Mm. Och låt oss säga då att jag hade hyrt det av en man. Och sen kommer han hem då. Eller så säger han till sin fru så här till exempel. Att, ja, jag har hyrt det för de kanske ska åka till Spanien på 2 år. Eller vad de ska göra. Ut och arbeta utomlands. Och de vill hyra ut den. Ja, det är perfekt. Ja, jag har hyrt ut den till så här lägenheten. Jag får 2 år hela hyran kontant här. Vem då till? Ja, till Christer. Till Christer Pettersson är inte riktigt klok. Ja, men det är väl bra. Bra! Vi vet väl inte vad han sysslar med. Tänk om det ligger lik i garderoberna när vi kommer tillbaka hem. Försök omedelbart att bryta det där avtalet. Det är bara ett tänkt scenario, men jag tror det ligger någonting i det.
Vad tror du det beror på att han inte, att de inte vill ha någon boende hemma hos sig? Nej, du vet ju själv, han har suttit in rätt så länge. Och alla känner ju Christer Pettersson. Varenda människa. Är i Sollentuna känner alla honom. Och barnen är mycket glada i honom. Alla ropar Christer, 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 Christer. Det vet jag, för jag har gått ut med honom. Är du rädd för honom? Finns inte. Jag är stark i alla fall. Det vet jag är. Vet ni något annat till att barn tror jag? Nej, det var ju det jag tror. Ta ordning på sitt liv. Kanske det har väl haft periodvis. Det är vad som vi var inne på här för en stund sedan. Det är väl att ha någon att jobba för. Någon att komma hem till. Annars kan det ju vara detsamma, tycker man. Jag umgås ju mest med ungkarlar och sådär. Eller jag har väldigt mycket i alla fall. Ja. Så att... ja. De skiter väl det mesta de också, så att säga. Stad och land, men annars så tar vi så lite vi kan, både Kasper och Jesper. Och i ordnandan. Lappa få två femhundra lappar på golvet. Stoppa ner ordentligt nu. Ja. Då har du. Och för tredje gången ska vi få tacka så mycket. Ja, det var en hemlig man. Det var verkligen en hederlig man. Ja, tänk inte korridorerna. Förlåt, gubben. Du vet att du vet inte det. Men får jag se på mig? Får jag titta på mina småbrudar? Du har själv sagt att jag ska hämta dem till sommaren. Och titta här. Titta här. Men jag hämtar dem i sommaren. Ja, för du har själv sagt att du ska ta dem till våren. Ja, menar du. Åh, skräms inte. Kan du ta honom? Skräms inte. Jag har inte gripen. Nej. Så lätt skrämt på hösten du ser. Jag är verkligen lätt skrämt. Kan du inte tänka mig? Eller Christer, fan, du får inte vara det när du är så här du vet. Även om Gert är med nu. Va? Nej, men gud, ja. Okej, okay, då går du ut i regn.